sagan av allsvenskan är det vi börjar. Hammarby i vitt och gästerna från Degerfors spelar från vänster till höger. Välkomna till oss. Bäcke som kommer ner. Slår den här bollen igen. Och skottet kommer. Går precis utanför och inspark den gången. Här är han. Blir resultatlös. Och här. En mot en situation för Vukojevic. Och här kommer Örqvist också. Det är en två mot en situation. Vukojevic skjuter själv. Stolpen. Det går till och med Nilsson. Håller på att ta över. Besara slår in den här. Och här är Boda. Och här är Djukanovic. Och här är precis utanför. Det löser de bra. Hammarbys mittbackar. Pinasen. Besara. Så slår han till igen. 2023. Nu leder Hammarby med 2-0. Ser Vukojevic. Ser Örqvist. Hosa igen utanför honom. Ja, tillbaka för kamp och fick en chans han får. Och så trycks han och här kommer kvitteringen. Och då är det Christos Gravius som gör sitt första allsvenska mål efter att Besara tappat faktiskt. Det är Christos Gravius. Fick läge igen. Ja, den bollen är bra. Och flaggan är nere för Vukojevic. Och då vinner en strålande räddning. Och vilken chans för Degerfors att göra 2-1 här. Vilken möjlighet. Där vi har 1-1 efter den första. Och Hammarby har ägt boll absolut mest. Men kapten med. Kurtulus hittar inte Sadiku. Och den där bollen går till Saidi. Som får matchens första chans. Abdelrahman. Boda. Som statistiskt, det där är ingen bra passning. Här kommer Besara. Och det är en jätteräddning av Rosbach. Hamnar här istället nu. Han svänger faktiskt. Som skjuter. Precis utanför en ny hörna Hammarby. Strand. Tar sig runt sin bevakning. Strand här. Joel Nilsson. Och här är det mer Hammarby. Här är Djukanovic. Sadiku skjuter. Utanför. Och bara inte. Sätter tänderna i Kurtulus. Herregud. Besara med hörnan. Kurtulus nästan där. Och här kommer skottet. Och nu kommer målet. Djukanovic 2-1. Ut efter mer. Joel Nilsson i mål. Lyckominuter för Hammarby. Först Djukanovic. Via Degerfors spelare och nu Joel Nilsson via Degerfors spelare och 3-1. Studsar ju verkligen Joel Nilssons väg i det här läget. Man är helt rätt i hur han tar fram bollen. Det är väl ett avslut, det måste vi väl tro. Hamnar hos Tekke och så får Erabi chansen. Han skjuter inte, det gör Besara istället. Ja, men det var några lyckominuter i den andra halvleken som gör att Holmberg, Solberg i Degerfors inte
går härifrån med några poäng. Det såg ganska bra uttag, men Martí Cifuentes har vunnit ytterligare en allsvensk premiär. Och han gör det med 3-1 mot Degerfors framför ett kokande till två arena.